Filmar du? Japp. Det kommer lite morotspuré. Ja, namn. Ja, gott. Ja, bättre än potatis. Ja, bättre än potatis. Ska vi pröva lite till? Lite gott var det. Ja, var inte lite gott? Var inte lite gott? Ja. Mm. Ja, lite gott var det. Ja. Ja, lite gott var det ju. Ja. Ja. Har du ett orange läppstift?